11 och 16 a. Så har vi 3i är lika med 20. Subtraherar vi med 5i. Ser ni att det är negativ 5i som är minst? Så adderar vi det så att det blir 0. Vi gör här också. Adderar vi 5i. Så har vi 8i. Är lika med 20. Dividerar vi det med 8. Med 8. Så att vi har i är lika med. Men förkortar det med 4 så har vi 5 halv. Med 4 med 4. 5 halv. Eller 2,5 om ni vill skriva det på decimalform. I decimalform, inte på. Okej, B. Har vi 2x lika med 32. Subtraherar vi med 2x. Så kan vi addera med 2x. Den är minst. Så adderar vi också med 2x där. Så att den här blir 0. Lika med 32. Så har vi 4x. Dividerar det med 4. Dividerar det med 4. Så har vi x. Det här blir 1. Så x är lika med. Då blir det 8.